Ja, leeg, hè? Wat sorry? Men jag drog rätt snabbt alltså. Ja, den svängde och så drog jag jättesnabbt. Och då kom det. Ja. Får vi se vad vi har. Nej, bröst. Jag ska släppa den. Jag ska släppa den. Ska du släppa den? Ja. Så klarar du allting själv. Ja. Det är dumt. Einten. Vi sitter här på första paket. Lite förbannad, va? Det är klart att vi ska plocka upp fisken. Ja, nej. Varför? Det är gott att äta. Det är skitgott att äta. Ja. Nej, jag släpper. Jag vill visa er det här. Jag har inte sett den än faktiskt. Men det är något sånt. Ja, jag skulle kunna tänka mig det. Man kan man ställa sig här. Jag tänkte om du lägger av följande. Om du får in den här. Jag ska få in den här. Ja. Det är väl en dajs. Som du säger, engelsmannen.
Hona säkert. Nej, jag har inte sett. En hona. Känns nervöst. Nej, jag skojar fan. Publiken jublar. Det är bra. Han är det? Hona. Inte ge upp. Nej, nu får du vända upp en lite. Jag försöker. Det är nog en 4-5 där, ja. Ja.